min favoritscen är egentligen då Dynamit Harry ska öppna ett sexpack öl. Och det är inget mer. Det är bara det. Han ska försöka få ut en öl, för han är väldigt sugen på öl nämligen. Det är en så himla smal hage att röra sig i. Och det är ibland liksom, det är så fruktansvärt roligt.